Hejsan, Tobbe här. Det är den 17 april och det är ju faktiskt väldigt kul att se att det som vi har klagat på många, att det är så dålig intradagsvolla. Det har vi fått äta upp med besked kan jag säga den senaste tiden. Nu i 5-minutersgrafen så ser vi att kursen har dragit iväg ganska långt ifrån husse. Igår hade vi en ganska platt trading range. Köparna kom tillbaka lite grann på slutet och fick till en stängning högt upp i kursstapeln. Det är positivt. Vi ser i 60-minutersgrafen att vi har en köpsignal och att MACD har tagit sig upp över nollan. Och det är ju också positivt. Samtidigt så kör indexet in i kaklet kring 200 periodens medelvärde. Det ska vi vara medvetna om. Men om vi då tittar i dagsgrafen, för det är det som är mest intressant ändå. Så ser vi att vid 1872, den nivån behöver tas ut för att vi inte ska få en ny lägre topp här nu då. Och vi har ju visserligen tagit ut den här fallande motståndslinjen förbi då, topparna så här då. Men som sagt, 1872 är en viktig nivå. Vi är på väg och få en köpsignal i MACD. Det är ju positivt, självklart. Och tittar vi på gummisnodden så är den redan efter de här 3 dagarna på väg att bli hårt spänd på ovansidan. Vi har ju en trading range här mellan 18-16 kan vi säga och 18-72 upp till 18-97. Men nu går vi in mot för påskfirande och så då kan det vara intressant att se vad om edgen fortfarande finns kvar. Jag sa ju att vi hade bra edge både här och här och här. Sen har ju edgen på en veckas sikt faktiskt avtagit och går in mot den sämre delen av året också, ska vi vara medvetna om. Men om vi bara tittar på en positiv marknadsfas, stigande MA200 kursen ovanför och en uppgång på mer än 2,2% på 3 dagar. Så har det inträffat 41 gånger de senaste 10 åren att uppgången har varit 2,2% eller mer i en positiv marknadsfas. Men bara i 21 av de här 41 tillfällena så har kursen stått högre en vecka senare. Och den genomsnittliga utvecklingen på en veckas sikt är faktiskt plus minus noll. Det som dock är värt att nämna, det är ett antal tillfällen där vi har haft ett nedställ och en nedgång på mer än 5% den kommande veckan. Det kan kanske för de som känner för det vara ett bra läge att köpa sig lite nattsömn genom att stänga sina positioner över helgen.